Okej, då ska vi försöka igen med den här checklistevideon. Och den första frågan som vi inte hann med på lektionstid var att ni skulle kunna argumentera för hur vi bör använda antibiotika i framtiden kopplat till hållbar utveckling. Och kopplingen är att antibiotikaresistens kan uppstå varandra gång vi, eller riskerar att öka varje gång vi använder antibiotika. Det är liksom en form av evolution som bidrar med ett naturligt urval när vi använder antibiotika. Och bara de bakterier som är resistenta kommer att överleva, så då kommer de sen kunna föröka sig och bli den dominerande bakterievarianten. Och det här försvårar ju förstås för framtida generationer att ha tillgång till en bra sjukvård. För då kan man inte bota bakteriella sjukdomar som är farliga. Så hållbar utveckling handlar ju om utveckling som inte äventyrar framtida generationers möjlighet till ett bra liv. Så varje gång, det här precis som jag sa. Och det där är frågan, vad är det vi gör som bidrar och vad kan vi göra för att förändra och minska risken för antibiotikaresistens? Så det är flera saker vi gör som bidrar. Dels vid vår matproduktion så använder vi antibiotika för att hindra att våra boskap eller andra saker inte blir sjuka. Sjuka individer måste förstås spendera mycket energi för att bli av med sjukdomen. Den här energin kan istället användas till tillväxt. Så vi som individer kan ju då antingen välja mat som inte behandlas med mycket antibiotika. Till exempel svenskt kött istället för till exempel kött från Danmark eller USA eller liknande. Eller så förstås vänder vi saker som inte alls använder antibiotika. Eller så kanske vi kan rösta in radikala politiska partier som inte vill att vi använder eller begränsar antibiotikaanvändande. Antibiotika sprids även till naturen via vårt avfall. Slänger man antibiotika i soporna så hamnar det på soptippen och kan spridas ut i naturen kring den. Eller så om vi spolar ner den så kommer den spridas ut med vattendragen och möjligtvis blir bakterier i området resistenta mot den antibiotikan och sen sprider de sig till oss. Istället så ska vi lämna överbliven antibiotika eller gamla antibiotika till apoteket. Så den antibiotika som blir kvar ska vi heller inte använda i onödan. Till exempel om vi har fått antibiotika kvar efter en behandling så ska vi inte använda den på egen hand. Till exempel när vi känner oss lite krassliga. För det kan ju vara en sjukdom som beror på till exempel virus där antibiotika inte fungerar. Och dina bakterier som bor på dig då kan bli resistenta. Eller det kan finnas en resistent variant som blir vanlig. Sen påverkar det också förstås ditt eget mikrobiom av bakterier. För bakterier kan ju vara hälsosamma också förstås. I vissa länder så skriver läkare ut antibiotika alldeles för lättvindigt. Utan att faktiskt göra att i första hand se till att om det verkligen är nödvändigt att få antibiotika vid just den här symptomen och sjukdomen. Det kan hända att det går över bra av sig själv. Och i vissa länder är det till och med också väldigt lätt att köpa antibiotika utan recept. Och det försvårar ju förstås situationen och ökar användandet av antibiotika i världen. Okej, vaccinering. Så vaccinering det använder vi för att liksom aktivera vårt immunförsvar. Så att vi bildar antikroppar mot det här som vi vaccinerar. Så tanken är att vi vaccinerar, alltså injicerar en antingen ett avdödad variant av en infekterande patogen. Eller en försvagad variant av det. Eller i bästa fall till och med en del av det här patogenet som vi kan använda som antigen. Då kommer kroppen reagera. Och mot det här antigenet och patogenet kommer alltså bilda rätt typ av antikropp och minnesceller. De här antikropparna och minnescellerna kan då vid nästa gång vi blir infekterade av det riktiga patogenet så har vi redan minnesceller och antikroppar för det här. Så då går antikroppsproduktionen väldigt fort och det här patogenet bekämpas innan vi ens får några symptom. Det är immunisering utan att först gå igenom sjukdomen. Artificiell immunisering brukar det också kallas. Så det är fantastiskt. Det hindrar oss alltså. Vi slipper alltså gå igenom den här sjukdomen någonsin.
Och det här är särskilt viktigt för de som tar särskilt skada när de går igenom sjukdomen. Så unga, gamla och fysiskt svaga. Därför vi framförallt vaccinerar barn. Och vissa sjukdomar drabbar framförallt barn också. Och det här hindrar även smittspridningen inom befolkningen. För i större del av befolkningen som är vaccinerade, ju svårare blir det för det här patogenet att sprida sig i befolkningen. För den använder ju oss som slags språngbräda till nästa person i befolkningen. Det här kallas för herd immunity och det leder även till att vi skyddar de som inte kan vaccineras, till exempel på grund av allergier eller någonting annat, så kan inte de vaccineras, då skyddas de ändå. Så det är ett fantastiskt gott skäl att vi bör vaccinera en stor del av befolkningen. Det bör bli väldigt effektivt vid när man har uppåt 90-95% av befolkningen är vaccinerad, så det är i stort sett omöjligt för en sjukdom att sprida sig därinom. Det kan leda till att vi kan utrota vissa sjukdomar, och det har vi gjort i åtminstone lokalt. Till exempel difteri, polio och så vidare är i stort sett inte förekommande längre, åtminstone i Sverige. Och det är en mycket positiv utveckling, för polio är extremt jobbig sjukdom som kan lämna drabba barn, en virussjukdom som kan leda till att de inte kan andas på egen hand, måste sättas i respiratorer, och sen om de överlever så kan de bli permanent förlamade, och det är jätteroligt att slippa. Och vaccinen har förstås en positiv effekt då på den egna hälsan, att vi faktiskt inte får de här besvären som man kan få av vissa sjukdomar. Men det hjälper även samhällsekonomin. Ju färre folk det är på sjukhuset, ju mindre kostar sjukhusen och vår sjukvård. Och människorna kan istället vara kvar i arbete och vi får en bättre konkurrenskraft. Så det är bra. Och sen handlar det lite om sömnen. Vi har lite olika typer av sömn. Handlar om sömnstadierna. Vi varierar med de här lätt sömn, djup sömn och rapid eye movement sömn. Så lätt sömn är en slags mellanstadium mellan djup sömn och rapid eye movement sömn. Vi börjar övergår väldigt snabbt från lätt sömn till djup sömn i början av natten. Under lätt sömn så sjunker pulsen och kroppstemperaturen. Vi spenderar den mesta delen av vår sömn faktiskt i det här stadiet. Djup sömn har ännu lägre puls, och det här som vi utsöndrar till exempel tillväxthormon som gör att vi läker skador och så vidare som vi har ådragit oss under dagen. Och det här djup sömn är framförallt vanligt under de tidiga delen av sömnperioden. Rapid eye movement sömn är den som vi kallar för drömsömn. Och den här är vanligare under senare delen av sömnperioden. Man märker ofta att man känner sig väldigt extra trött om man har haft lite djupsömn och lite REM-sömn under natten. Vilka risker är associerade med sömnbrist? Ja, vi delar upp de här på tillfälliga och långvarig sömnbrist. Vid tillfällig sömnbrist så försämras din problemlösningsförmåga, din stresstålighet, korttidsminne och reaktionsförmåga. Det kan man mäta i mängder av experiment. Och om man istället har haft en långvarig sömnbrist, så har vi påverkan på produktionen av våra hungerhormoner, leptin, som hämmar vår hungerkänsla. Den produktionen minskar och ghrelinproduktionen ökar, som stimulerar hunger och ätande. Så det finns en risk med att man överäter när man har långvarig sömnbrist, och då får man förstås som följande riskerna för diabetes och hjärt- och kärlsjukdomar. Under sömnen så sker viktiga funktioner för immunförsvaret, med minnescellerna som är så viktiga för att bekämpa eller för att snabbt få igång en antikroppsproduktion. Den produktionen är särskilt aktiv under sömnen. Och när man har också långvarig sömnbrist så har vi också problem med problemlösningsförmågor, så hindrar svår inlärning och kunskapsutveckling. Så det kan vara värt att se till att man sover gott när man går i skolan. Så, då hoppas jag att vi har gått igenom allting som ni behöver.
Ni får skicka på V-klass om det är någonting som ni funderar över. Tjo hopp, hej då.